Beef nummer 30 handlar om forskningsenheten i SLU, Sveriges lantbruksuniversitet. De skulle undersöka hur påverkas kväve i konstgödsel då. Och den här kornsorten Baroness gäller funktionen f av x skulle vara 0,002 x upphöjt till 3. Så det här med 0,81 x upphöjt till 2. Addera med 105,6 x. Addera med 1600. Med begränsningar. Det ska vara mellan 0 till 180. Alltså x. Vad är x då? Mängden tillsatt kväve i kilogram per hektar och f av x är skördens storlek i kilogram per hektar. Okej. Okay. Hur mycket kväve ska tillsättas för att skördens storlek ska bli maximal? Så för att få maximal, eller testa i alla fall att det är maximal, behöver vi derivatan. Så har vi 0,002. Det multiplicerar med 3x upphöjt till 2, så det är med 0,81. Multiplicerar med 2x, är därmed 105. Då så, om vi gör den till lika med 0, så har vi 0,006 x upphöjt till 2, så det är med 0, nej, 1,80, 160, 162. 1,62x är därmed 105,6 är lika med 0. Så om vi dividerar alla termer med 0,006, då får vi x upphöjt till 2. Så det är med 1,62 dividerat med 0,006. Då får vi 270 x. Addera med 105,6 dividera med 0,006 så får vi 17 600. Är lika med 0. Vilken formel nu då? Så har vi x är lika med negativ pi, så har vi negativ 270 dividera med 2. Jag ser inte. Addera med, eller subtrahera med negativ 270 dividerat med 2 i kvadrat subtraherar med 17 600. Okej, okay. Om vi kan ta fram vår miniräknare så vi där nu då. 270 dividerat med 2, det är 135. Så skriver jag här först. 135 där. Plus minus. Om jag räknar allt den här nu då, roten ur 135, jag gör så här, 135, det är exakt samma 270 dividerat med 2, upphöjt till 2, så det är med 17 600. Så får vi 25, så har vi 25 där. Nu krånglar min penna, x sub 1 nu då. 135 minus 25 är 115. Nej, 110 menade jag. Eller? 0, 1, 1 och 110. Och x sub 2 är lika med 0, 6, 160. Och vi ska testa de två, vilken av dem som är minimi eller maximi. Så har vi x och sen f prim x, gjorde vi förut. Så har vi 110 och sen 160. Kan prova när x är lika med 100 till exempel. Så f' 100. Vi skulle bara prova, det här är 0, det här är 0. Om det är positiv eller negativ. Så har vi 0,006 multiplicerar med 100 upphöjt till 2. Så det är med 0, nej, det är inte 0, 100. 1,62, det vill säga 100 upphöjt till 2. Nej, inte upphöjt till 2 va? Nej.
multiplicerar med 100 bara. Addera med 1105. Vad säger jag? Förlåt för det. Så använder vi min räknare. Jag behöver inte visa. Ni får räkna om ni vill. 0,006. Multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Nej, 100 upphöjt till 2. Det är för mycket fel nu. Jag säger för mycket fel. 1,62 multiplicerar man som vanligt. Addera med 105,6. Så fick jag ett positiv. Det är större än 0. Så här är positiv. Så om vi tittar på x är lika med 150. Till exempel det är mellan dem. Så f prim 150. Så exakt samma där. 0,006 multiplicerar med 150 upphöjt till 2. Subtraherar med 1,62 multiplicerar med 150. Addera med 105,6. Och då använder jag min räknare också. 0,006 multiplicerar med 150 upphöjt till 2. Subtraherar med 1,62 multiplicerar med 150. Addera med 105,6. Och då får jag mindre än 0, negativ där. Okej, okay, så om vi provar x är lika med 200 till exempel. Så f prim 100 är 200. Så har vi 0,006 multiplicerar med 200 upphöjt till 2. Så tar vi 1,62 multiplicerar med 200. Och därmed 105,6 mindre än 0. Så 0,006 multiplicerar med 200 upphöjt till 2. Subtraherar med 1,62 multiplicerar med 100. 200. Addera med 105,6. Vad är positiv? Nej, inte mig. Vad har jag sagt här nu igen? Det var jättekonstigt. Det ska vara större än 0. Så det är positiv. Så det betyder så här. Så. Och sen så. Det vill säga att det här är max. Och det här är min. Vad skulle vi titta? Hur mycket kväve ska tillsättas för att skördens storlek ska bli maximalt? Och det ska vara man. F av x. Skördens storlek. X bara. Svar. Det ska vara 110 kilogram per hektar.